andra kvartsfinalen. Modo mot AIK. Modo såklart i sina röda hemadresser. AIK är vita bort istället. Modo kommer här istället. Kolla, Södergran har ju fri frejd. Och där kommer också 1-0 Modo. Nick Halloran. Hinner inte Wemmerborn tillbaka för att täcka upp den ytan. Det är väldigt aggressivt försvarsspel där från Filip Windel som öppnar upp den här. Här kommer William Ingberg Nilsson igen. Tar sig förbi Ingman. Starkt där, får in den framför målen. Studsar och den pucken. Den tror jag faktiskt kan vara över linjen. Det är mål. Dimper ner bakom. Christer Skudlevski, så det är Sandberg som slår till den här pucken. Brickley. Skottet kommer här från Halloran som hittar krysset. Vi har sitt andra mål i matchen. Det var Södergran för övrigt. Se här. Södergran kliver in. Det är effektivt för AIK, för klockan tickar ju ordentligt. Det har redan gått 25 sekunder av låst spel i hörnet. Niederback plockar ut den här pucken. Flyttar den här bra för Mikael Ågård. Och då är det 3-2. Målfirande blev sådär. Men 3-1 leder. Norin. Han studsar, kolla här, och returen, och det är reducerat. Oskar Öhman sätter 3-2 i boxplay. Vaket av Oskar Öhman att vara där. Rätt plats vid rätt tillfälle, och då var det reducerat. Wahlberg. Jakobsson studsar mot Rockwood. Rockwood får med sig där, och Rockwood kvitterar 3-3. Jag ser att den tar på, och först på Sebastian Olsson, sen Wahlberg, sen Rockwood. Wemmerborn håller den där nere. Ser inte ut att bli något mer från den här tredje perioden. Nej. Vet ni vad? Vi har förlängning i Jönköpingsvik. Modo hade 3-1. Kan AIK hitta på från det här då? Den där lösa pucken, den studsar faktiskt fram och där knyter ledningsmålet och segermålet. Det är Kristoffer Björk som avgör. Han gör sitt andra mål i slutspelet. AIK har kvitterat matchserien. Avgör matchen med sitt 3-2-mål. 4-3-mål.